Uppgift 6 i Degens 2. Vi har undergradsekvationer här, A och B. Det finns olika sätt att lösa den här. Jag ska lösa den först. Metod 1. Jag ser metod 1. Oj, det var inte så lyckats. Jag tar den här metod 1, ser jag. Det var bättre. Och jag benämner den med faktorisering. Det inte ingår i eran, men det är jättebra verktyg. Särskilt i sådana enkla ekvationer. Till exempel x upphöjt till 2 minus 10x. Addera den med 16 är lika med 0. 16 är en kvadrat, men om jag har negativ 4 och negativ 4, då har jag bara negativ 8. Alltså om jag adderar dem, så det är inte den som vi letar efter. Vi måste ha negativ 10, så om jag har negativ 8 och negativ 2, ser ni redan att det är negativ 10 som är i mitten där. Så har jag redan x minus 8, multiplicerar med x minus 2, är lika med 0. Så har jag x minus 8 är lika med 0. Adderar ni båda led, så har jag x av 1 är lika med 8. X minus 2 är lika med 0. Adderar ni fortfarande båda led med 2, så har vi x av 2 är lika med 0. Nej. Varför? Det ska vara 2. Så. Då är ni klart med det. Den andra är genom kvadratkomplettering. Ska bara ha nät där så. Den andra, metod 2, skriver jag här. Metod 2. Skriver jag kvadratkomplettering. Så har jag x upphöjt till 2 minus 10x. Om vi subtraherar båda led med 16, så har vi 10x är lika med negativ 16. Så har vi det. Och vi kvadratkompletterar den. 10x. Tar vi hälften av den. 10 dividerat med 2 i kvadrat är lika med negativ 16. Adderar med 10 dividerat med 2 i kvadrat. Så har vi, om vi har gjort rätt den här, så har vi x minus 5 blir det, i kvadrat är lika med negativ 16 plus 25. Så har vi, om vi tar roten ur båda, så de tar varandra, så har vi x minus 5 är lika med 9, roten ur 9 är positiv negativ 3. Så om vi adderar båda led med 5, vår x sub 1 är lika med. Så har vi x är lika med, den här blir 0, lika med 5 plus minus 3. Så den x sub 1 är 8, x sub 2 är 2, som vi har fått den från första början. Den tredje är PQ-formel, så metod 3 säger jag här, metod 3, och den heter PQ, genom att använda PQ-formel. Så har vi x är lika med, PQ-formel säger så här, vi har p som är negativ 10, så vi har negativ 10, dividerat med 2 plus minus roten ur p fortfarande dividerat med 2, så vi har negativ 10 dividerat med 2 upphöjt till 2, och q är 16 som minus q. Så har vi x är lika med 5 plus minus roten ur. Så har du 5 upphöjt till 2 är 25 minus 16 är 9. Så har vi x är lika med 5 plus minus 3. Som du ser nu är x sub 1 är lika med 8, x sub 2 är lika med 2.
så får man olika. Men det enklaste är metod 1 för min del. Kvadratkomplettering, det är okej. Okay. Metod 3, PQ-formel, det är också okej. Okay. Men för min del är det mycket, mycket enklare med PQ-formel. Okej, okay. Ska vi ta B. Det är samma där. Vi ska använda, nej, B, vi är inte klart med B. Där är B. Ska vi titta på hur ska man göra det. Det skulle jag göra så här. Dividerar jag allt med den med 3. Så har jag x upphöjt till 2 plus 8x. Lika med 27. Använder jag metod 1 som jag har använt innan så har jag x upphöjt till 2. Plus 8x minus, nej det var inte 27, förlåt. Den 9 ska det vara. Plus minus 9 är lika med 0. Ska vi se om vi kan ta den. Ja, precis. 9 kan vi använda med positiv 9 och negativ 1. Så har vi negativ 9 i slutet. Men vi har också positiv 8. Så det blir så här. X plus 8. Multiplicerar med x minus 1 är lika med 0. Det är faktorisering. Som ni ser nu. Om jag sätter in bägge 2. X plus 8 är lika med 0. Och subtraherar vi 8 till båda led. Så jag har x av 1 är lika med negativ 8. Och det är samma sak med den andra. Är lika med 0. Adderar jag 1 till båda led. Så har jag x av 2 är lika med 1. Så har jag x av 1 som är 8. X av 2 som är 1. Vill ni använda PQ-formel eller kvadratkomplettering, det är också okej. Okay. Så har jag x upphöjt till 2 plus 8x är lika med 9. Jag tar direkt, och vi tar kvadratkomplettering nu då. Tar vi hälften av den, 8 dividerat med 2 i kvadrat, och så tar vi 9 plus 8 dividerat med 2 i kvadrat. Så har vi x plus 4 ska det vara i kvadrat är lika med. Vad blir det? 25. 9 plus 16 är 25. Så tar vi rutan ur till båda. Så får vi x plus 4 är lika med plus minus 5. Om vi subtraherar 4 till båda led så har vi x är lika med. Den här blir 0. Så har vi negativ 4 plus minus 5. Jag har gjort fel här. Som jag ser nu, det ska vara 8. Den ska vara 8. Så den här ska vara 8. Den ska vara 8. Förlåt för det. 9 menade jag. Det ska vara 9 där. Det ska vara negativ 9. Plus 9 där. Så, negativ 9. Därför jag ser här nu. Så x av 1 måste vara negativ 4 plus 5 är 1. X av 2. Negativ 4 minus 5 är negativ 9. Så fick vi negativ 9 och 1 också. PQ-formel. Så vi flyttar nu. Om vi flyttar 9 till andra sidan så blir det så här. X upphöjt till 2 plus 8x. Är lika med 9. Om vi subtraherar båda leden med 9 så har vi x upphöjt till 2 plus 8x minus 9. Alltså om vi subtraherar det med 9. Med 9. Så har vi lika med 0. PQ-formel säger så här. X är lika med. P är 8. Negativ P så har vi 8. Dividerat med 2 plus minus roten ur. Det är samma. 8 dividerat med 2 i kvadrat minus. Vad blir det? Negativ 9. Så x är lika med negativ 4
plus minus. Det är 16 plus 5, det är 25 också. Jag behöver inte lösa x. Det fick vi redan likadant. Men om ni vill inte använda PQ-formel. Det finns också som heter ABC-formel som ser ut så här. 3x upphöjt till 2 plus 24x är lika med 27. Det ser ut som negativ 27. 27 ska det vara. 27. Om jag sitter här båda led med 27 så har jag 3x upphöjt till 2 plus 24x minus 27. Alltså minus 27 där. Minus 27 där. Så är lika med 0. ABC-formel säger så här. X är lika med negativ B. Så har vi 24. Det här är vår A. Det här är A. Det här är B. Det här är C. Så har vi 24. Dividerar med 2A. 2 multiplicerar med 3. Plus minus ruten ur B. Som är 24. Upphöjt till 2. Minus negativ minus minus 27. 4a så ska det vara. Förlåt. 4 först. Multiplicera med a. Multiplicera med 27. Negativ 27. Så dividerar med 2a. Här behöver ni min räknare. Jag ska ge er min räknare snart. Jag ska bara räkna den som är uppe. Så har vi ruten ur 24 upphöjt till 2 minus 4 multiplicerar med 3 multiplicerar med negativ 27. Och sen vi har, då fick vi 30. Så där uppe är 30, så har vi negativ 24 plus 30. Ser ni att det är 2 gånger 3 både är 6. Så har vi x sub 1. 24 6 dividerat med 6 är 1. Är plus minus, förlåt. Och sen vi har negativ 54 dividerat med 6 är 9. Negativ 9. Så det finns olika metoder. Faktorisering, den här är faktorisering, den här är kvadratkomplettering, PQ-formel, ABC-formel. Det får man likadant.